Hoppas ni har en bra tisdag. Kanske är man ute med lite arbetsväska. Och springer runt här på en av våra kunder. En bostadsrättsförening i Solna som vi har jobbat med i några år. En liten härlig utsikt här på 9:e våningen. Hyfsat centralt i Solna. Och det vi går igenom och kollar idag, det är allt ifrån att märkning och sånt kring hissarna, bland annat att allting ser intakt ut. Lite information. Hur agerar vi vid brand? Och var träffas vi om saker och ting skulle ske? Vi har lite andra komponenter här. Stigaledning, som är också viktiga delar. I ett brandperspektiv när man har lite korridorer som det här. Och där ser vi också en armatur, belysning som har slocknat. Ja, det är full fart för de flesta just nu före jul. Det är tvära kast. Många som kommer på att man kanske rent av har lite investeringar kvar över året. Mycket som ska bli färdigt i tid och så vidare.